Ja, nu är vi här. Vi ska ut och paddla helt enkelt. Det är precis vid starten. Och ja, de har ju fotbollsmatch här på Örtofta. Kunde man inte tro, men det är sant. Ja, Patrik, vad är det som ska hända nu? Det är sjösättning av båten för säsongen. Ja. Jag vet inte hur snabbt det går, men... En fem knop kan man kanske. Ja. Vi är inne i den mörka djungeln nu som vi ser. Helvete. Akta nu, det kommer ett attack. Ja, vi tar ett svart hus här bakom oss nu. Vi tror det finns fiender i byggnaden. Vi ska ta oss in obemärkta. Och här håller Patrik på att jobba sig upp för strömmen. Han bryter fan i mig nästan paddeln här. Men vi ska klara det. Det svenska stålet. Ja! Swedish steel! Ja, vi ska ta oss in i byggnaden här nu. Hela skåningar ska finna här. Vi går bara rakt på, eller? Vi smyger. Ingen märker oss. Ja, vi... Fan, men vi går rakt på, ja. Ta med mig, jag var fan. Här kan vi komma in, ja. Här kan vi gå in, ja. Så vi slår det lite längre på där. Ska du också in här efter vi har tagit den här byggnaden helt enkelt. Vi genomsöker rummen efter fiender. Här har de tydligen grillet för lite, lite taget sen. Är det fortfarande värm? Jag får helvete, Rashid. Vi går runt, vi kickar inte ut någon dörr. Jag vill ta med den här vägen.